Hej, jag heter Agnes och bor i Vasastan i Stockholm tillsammans med min man Andreas och vår dotter Klara som snart fyller 3 år. Och vi väntar vårt andra barn. I den här serien kommer ni få följa mig under hela min graviditet. Och nu är vi på mitt jobb, Nordic Wellness. Jag ska köra ett spinningpass. Och sen tänkte jag tipsa er om grymma träningsupplägg under graviditeten. Häng med. Okej, då tänkte jag dra några så här myter som jag ofta får höra i mitt jobb. Myt 1, det är att man inte får bli varm eller till och med inte får basta. Det stämmer inte. Det går jättebra att bli varm och det går jättebra att basta. Myt 2, man får inte träna ett styrketräning, det vill säga tunga lyft. Stämmer inte alls. Otroligt bra att förbereda kroppen, framförallt då för det som komma skall, vilket är förlossningen, som man jämför med ett maratonpass. 42 kilometer vet ju alla att maratonpass är. Myt 3. Okej. Många tjejer frågar mig om det är farligt för barnet att träna, och det stämmer inte alls. Barnet påverkas inte av din träning så länge du utgår från vad som känns bra. Så träna på så länge det bara går. Jag cyklade ju och hade ett spinningpass samma dag jag födde Klara. Så att jag tränade i stort sett 4-5 dagar i veckan under min förra graviditet. Och sen har vi då en bonusmyt som vi tjejer inte har kommit på, utan ofta våra män som tycker sig att ju längre in i graviditeten det går så kan man inte ligga, för att snoppen då slår mot barnets huvud. Och det stämmer, tror pojkvännerna, men det gör det inte. Så det är ju skönt. Det är ju härligt att de har så bra självförtroende. Okej, hej allihopa, hur mår ni? Bra. Härligt. Agnes heter jag och jag kommer köra en klass spinningpass. Och som ni ser så har jag en liten bebis i magen. Så att om jag kliver ner från cykeln så är det för att pulsen går upp för mycket för mig och att det blir lite så här oskönt här inne i magen. Okej, är ni redo? Ja. Bra, härligt. Då sätter vi igång. Jag tipsar er om grymma övningar under graviditeten. Men jag skulle nog förespråka i alla fall 10 minuter per dag. Och har man inte tränat så funkar de här övningarna perfekt. Och jag tar ju hand om mammor både under graviditet och efter graviditet. Och de här övningarna är toppen bra. Då börjar vi med övning 1. Och här jobbar vi framförallt med framsida och baksida. En benböj. Och här får man ju också upp pulsen. Men jag flåsar ju bara efter 4-5 gånger. Man har så otroligt mycket blod i kroppen. Man blir mycket flåsigare och dessutom så ökar också hjärtslagen mellan 15-20 hjärtslag per minut. Så superbra för ländrygg. Ju större magen blir, desto tyngre blir det för ryggen. Okej, sista övningen är grym under hela graviditeten så länge det känns bra såklart. Då lägger man sig på rygg och så lyfter man på rumpan och försöker stanna i det här läget och helt enkelt knipa så mycket man bara kan med skärtat. Hej då alla härliga gravida preggosar där hemma. Vad kul att ni var med mig idag på jobbet. Och vi ses ju nästa vecka. Glöm inte att träna nu. Okej? Hej då.